Hej och välkommen till Elbilssnackarna. Jag är Magnus. Jag är Hamid. Och vi är lite trötta på att se att det kanske är mycket information om att det är så dåligt med elbilar. Så vi var en liten motpol och visar på de bra sakerna med elbilar. Så vi sprider helt enkelt mer kunskap när det gäller elbilar. Precis. Du som kör elbil, vad är det den frågan du får hela tiden som stör dig? Den som stör mig mest tror jag är att jag får det att du vet väl att man kan köra en dieselbil så himla många varv runt jorden innan din bil ens har kommit av banan. Det är väl den frågan som stör mig mest. Kanske inte den mest frekventa frågan, men det är den som jag tycker är tråkigast att få. Det kom en rapport för snart 2 år sedan och nyhetsmedierna för något år sedan snappar upp den här och kommer snaskiga rubriker om hur dåligt det är med elbilsbatteristillverkningen. Det man glömmer är ett par saker som jag ser det. Det ena är att bensin och diesel uppstår faktiskt inte i pumpen. Den finns någonstans. Antingen så borrar man ett djupt hål och så får man pumpa upp och sen så ska den fraktas och sen ska den raffineras, vilket är en extremt energikrävande process innan det blir bensin och diesel. Och sedan ska den fraktas en gång till innan man kommer till pumpen. Och det där är någonting som ofta glöms av. Och en annan sak som jag tycker är intressant här, det är att man fokuserar väldigt mycket på koldioxid. Man tänker inte på andra utsläpp som görs. Så att tittar vi till exempel på en dieselbil så släpper den ju ut mer än bara koldioxid. Nej, eller hur? Och det gör den dessutom in i våra städer. Det här är rent cancerframkallande partiklar och även giftiga gaser som kolmonoxid, det är kväveoxider och så vidare. Jag tycker det kommer nästan lite nu och då rapporter, inte bara Volkswagen och den här Dieselgate-skandalen utan även Volvo till exempel som släppte ut 50 gånger mer kväveoxider än vad som man anger i sin deklaration över hur mycket bilen släpper ut. Och det är också en sån här grej att man går helt och hållet på tillverkarnas siffror. Ja, men den här bilen släpper ut 120 gram per kilometer. Men i själva verket kanske det är någonting annat i verklig körning. Men en elbil, vad släpper den då? En elbil, ja, vad släpper den ut? Vid tillverkningen så går det ju åt el för att producera batterierna. Först har du ju gruvdriften och så vidare. Men sen så har du ju el för att producera själva battericellerna. Och tillverkarna här arbetar ju mer och mer för att få så miljövänlig energi som möjligt vid den här processen. Till exempel så arbetar ju Tesla på att använda förnybar el bara för tillverkning av sina batterier. Och det som man kanske inte tänker på heller är att när man håller på och utvinner olja så blir det egentligen mer smutsigt och smutsigt för varje år. För de här lätta energikällorna eller lätta oljefyndigheterna, de har redan tömt ut. Just det. Utan det blir svårare och mer miljöpåverkan när man ska utvinna olja. Medan batteritillverkning däremot, den blir miljövänligare. Det förfinas hela tiden. Ja, så att där har vi en möjlighet att verkligen bättre. Och det tror jag många glömmer av. Nej, helt rätt. Jag är med. Det kommer förbättras och förnyas mycket inom den tekniken. Det är bara de närmaste 10 åren och det är exploderat. Så att Tesla har funnits i 8 år och det är bara vi har sett hur de har minimerat kobolten i sina batterier. Ja, precis. Den första generationens bilar som kom hade 11 kilo kobolt i sina batteripack. Och i generation 2 som kom så var man nere på 7 kilo. Och nu med Model 3 som har ungefär lika stort batteripack som de andra bilarna så är man nere på 4,5 kilo kobolt. Grymt. Och man jobbar stenhårt på att i nästa generation så ska kobolten helt vara borta ur batterierna. Du Magnus, det här med batteris hållbarhet och återvinning, vad har vi att säga om det? Ja, det är skit. Nej, men det går inte. Nej, helt seriöst. Det är ju faktiskt som så att batteriet visar sig att det håller längre än vad själva bilen håller. Är det så? Så är det. Att det visar sig att det finns nu bilar som har rullat 40-50 000 mil och man ser inte ens 10% degradering. Jag tror man har sett ungefär 7% degradering. Och det som är intressant också, det är att degraderingskurvan den är ganska så brant i början och sen så planar den ut så att det går inte lika fort efter ett tag. Nej. Och vad kan man göra med batterierna då?
Ja, när man sen då skrotar bilen eller om batteriet då blir inte användbart för att ha i bilen längre, då kan man antingen så kan man göra någonting som kallas för ett refurbished battery pack. Och då byter man bara ut de cellerna som är dåliga. Jag vet att Nissan till exempel gör detta. Det är den tillverkare som har de batteripacken som har minst kylning och termisk styrning på sina batterier. Så vad man gör där är att man kan byta ut bara de cellerna som är sämst och sälja det som ett, vad ska man säga, ett refurbished. Jag vet inte vad svenska ordet för det är. Nej, det finns nog ingen bra ord för det. Men i alla fall, man säljer i alla fall som ett uppfräschat batteripack. Och sen som nästa del, det är ju att man kan faktiskt ta de här batteripacken, för det som många inte tänker på. Det är att det kostar väldigt mycket energi att framföra en bil på motorväg till exempel. Just det. Så att även om du bara skulle ha hälften av kapaciteten kvar, så räcker det väldigt långt för att driva ett hus. Så att du kan ha solceller och sen laddas batteripacket under dagen och sen så använder du den energin på kvällar och nätter. Ja, så att det är ett långt liv. Ja. 20-25 år är inga problem, tror jag. Nej, det är definitivt inte. Och sen kan man ju återvinna materialet också då. Det finns tekniker för det idag, men det kommer bli bara bättre och bättre desto mer som man ser att metallerna blir dyrare. Då kommer det finnas mer incitament att återvinna de metaller som man använder idag. Så där har ni det. Tack för att ni tittade. Prenumerera jättegärna och kommentera om det är som så att ni vill se någonting annat i våran kanal. Och vi elbilsnackarna tackar. Ja, kör försiktigt. Ha det bra. Ha det gott. Hej.